Mina upplevelser som missionär, ja. Jag blev medveten om min kallelse när jag var ungefär 12 år gammal. Och då skrev jag en uppsats i skolan. I 6:e klass gick jag. Och då skrev jag om mina upplevelser som missionär i Foya Camara i Liberia. Och hur skulle jag kunna ha gjort det? Jo, det var ju att vi hade missionärer i vår församling, Skärsta pingstförsamling. Och de hette Rut och Karl Ramstrand. Och de inspirerade och talade och predikade om vikten av att följa Jesus och följa sin kallelse. Och jag lyssnade, tog till mig. Och när jag kom till skolan och vi fick skriva om precis vad vi ville, då skrev jag om hur det var att vara missionär i Liberia. Jag skrev om elefant och tigrar. Men det finns varken elefant och tigrar i Liberia. Men jag skrev om myggor och myror. Och om, framförallt om sjukvård och om församlingen. Och jag hade rest till Liberia med ett flyg som hette Anska. Det var ett missionsflyg. Tillsammans då med Rut och Karl Ramstrand. Och jag var med om så många saker, så spännande saker. Och jag har faktiskt kvar de här böckerna. Jag lever inte så mycket i Afrika idag, för vi har ju en fortsatt kallelse. Och jag kan inte vara helhjärtad om jag bara ska leva i det förflutna. Och därför så ser jag med glädje vad som var i Liberia. Men det är nu det gäller och jag är inte ung längre. Men jag vill idag förkunna evangelium så människor blir berörda. Och det är berörda av Jesus, vad han kan göra i deras liv och förvandla och frälsa. Det är inte gamla berättelser jag vill ha med egentligen, utan nu kan under och tecken ske. Nu kan människor bli frälsta och nu kan vi också får vara med om att se och välsignade människor runt omkring oss.